Hej! Jag filmar lite här nu, Gunilla. Nu, hej. Hej. Nu är vi här inne i tältet. Klockan är, vad är klockan? Oj, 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 7:45. 7:45, oh shit! Nu är det snart läggdags. Vi är ju nu i Klamath National Forest. Och det är mycket skog, vi kan visa runt lite här hur det ser ut. Vi har i alla fall en jättefin tältplats idag. Mm. De ligger lite off trail. Men jag tänkte jag skulle... Vi stal från en robot. Ja, så, precis. Och så vi har lite hummingbirds här, alltså lite kolibris. Men så här ser det ut lite runt omkring. Jag drar runt här så får ni se. Nu sitter vi ju i tältet så att... Men där nere är det en sjö, det kanske ni inte ser där nu, men ja, men det, ni ser det är lite snö kvar där också, mot det hållet. Men ja, nej, men det är vackert. Så det, ni ser där nere hänger våra trasor på lite tork så. Vi... Sevärd. Nej, vi har ju precis faktiskt avslutat kvällsrutinen och den är ju så att vi tvättar oss och så tar vi på oss, om du kan öppna upp lite här i din sovsäck. Så tvättar vi oss med de här trasorna som hänger där i alla fall och så tar vi på oss där, ja, underställen och mysse. Och mysse, ibland gör vi det. Och så sitter vi i våra goa smartwoolunderställ och bara smörjer fötterna. Götta oss och smörjer fötterna och så inte bara fötterna för det har ju blivit lite infanteriel på välvalda ställen. Ska jag filma det kanske? Nej, det filmar inte. Nu tänker jag att jag ska försöka filma så att vi båda är med här. Där, ja. Ja, vi får ligga lite här. Ja. Så det måste man ju se till och fixa till liksom. Och ni ser utsikten där. Ja, mm. Så himla dejligt. Vi ligger liksom lite uppe på en kulle så. Vi har nu, hur mycket har vi nu? Nästa stopp som vi ska in till är Syed Valley. Ett läsk och glassstopp. Det är det verkligen. Och vi ska tvätta oss själva och tvätta kläderna också. Och äta. Mycket. Nej, vi har gått och snackat läsk och glass nu här i några dagar. Vi har 1,5 dag in dit. Är det väl ungefär? Ja. Och vi har ju faktiskt snittat lite mer miles nu det sista här. Ja. Sen jag pignade till lite då. Ja, till min lilla formsvacka här i början på veckan. Ja, då var det inte så kaotig faktiskt. Vart över 20 här ett tag. Ja, i början på veckan drog Gunilla sjukkortet rätt många gånger. Mm-hmm. Så att då fick jag faktiskt ha ett rätt tungt lass. Som jag känner att jag måste... Ja. Men det har varit bra ändå tycker vi. Det har ju ändrats lite i både i terrängen och vyerna sen High Sierras. Mm. Och i ryggsäcken och eftersom vi inte har burken. Ja, det är skönt. Mm, det är skönt. Men annars, nej. Men det är väl, ja, det är väl bra liksom. Ja. Men nu vill vi slippa... Kalifornien snart. Ja, nu har vi faktiskt inte jävla långt till Oregon. Det ska bli roligt. Med en ny delstat. Ja, nej, men vi säger väl så. Chip. Chip away.